Hej och välkomna till sista delen av matematik 4. Nu ska vi ta och utveckla vårt talsystem till att också innehålla komplexa tal. Och om ni känner igen namnet där så är det inte så konstigt, för här var med både matte 1 och 2 när vi plockade ut egentligen de icke-reella lösningarna till exempel andra grader. Och vi ska nu ta och utveckla det här ytterligare. Och jag ber om ursäkt för de här filmerna blev lite längre än det var som har tänkt, men jag kan uppenbarligen inte lägga band på mig själv och det fanns en hel del saker att ta upp. Men ni kan ju se det som en utmaning. Vi ska börja med att prata om lite talmängder och se var komplexa tal dyker upp någonstans. Vi kommer köra med den här bilden, den gamla klassiken. Nu ska vi bara repetera lite snabbt, vad står de här olika bokstäverna för? N, det säger vi är de naturliga talen. Och det i Sverige använder vi definitionen att det är alla icke-negativa heltal, det vill säga nollan får vara med där. Fortsätter man utanför här så kommer vi få stora Z, och det är alltså alla hela tal. Och nu är det även de negativa heltalen med dem. Och det betyder ju i sin tur då att n är en del av z. Alla naturliga tal här existerar någonstans i de hela talen. Fortsätter jag ytterligare att få stora q då, då får vi alla tal som kan skrivas i formen p genom q, där p och q är hela tal och q är inte noll. Det är alltså alla bråktal. Ytterligare så har vi då alla reella tal. Alla tal på tallinjen. Och här ingår alltså de icke-rationella talen som pi och roten ur 2. Sen så kommer vi till C här ute. Och det är alltså de komplexa talen. Och det är alla tal som kan skrivas i formen A plus BI, där A och B är reella tal. Och det är det här vi ska ta och studera nu. Det betyder ju, om man använder bilden här och tittar på den. Alla tal här kan ju egentligen skrivas som komplexa tal. Det är bara det att den här BI-delen kommer inte att dyka upp någonstans. B kommer att vara noll. Så alla system som ni har lärt er tidigare kommer egentligen att fungera. Och ni kanske kommer ihåg det här med i, när dök det upp? Jo, det var ju när vi skulle ta roten ur negativa tal. Det var ju då vi använde det. Och det är det vi ska fortsätta att utveckla. Och man brukar säga så här, att komplexa tal, z, de kan skrivas på formen a plus bi. Det är ju de komplexa. Och vi skiljer det här mellan lilla z och stora z som hela tal. Det här är nu det komplexa talet z. Det har en reell del och det har en imaginär del. Och det vi bör tänka på när vi ska jobba med komplexa tal är generellt sett att i kvadrat är minus 1. Det var ju vår gamla klassiska regel som vi använde tidigare. Men att reell del för z, alltså reZ här, det är a, det är den biten. Och då måste det betyda att den imaginära delen för z är b. Så att det här, hela den här, är alltså inte den imaginära delen, utan det är b som vi är intresserade av. Sen finns det något som kallas för det komplexa konjugatet. Och komplexkonjugatet till z, det är helt enkelt a minus bi. Och den här kommer vi använda oss lite grann av när vi ska räkna sen. Så det är bra att hålla tankarna på att det här lilla strecket över z betyder att byter det här tecknet. Jag kommer att hoppa händelserna lite i förväg och börja prata om det komplexa talplanet. För det är ju så här att på den reella tallinjen, då får vi den här uppsättningen. Här har vi de positiva heltalen, de negativa heltalen, 0. Och mellan de här så fyller vi ut med alla bråktal och alla irrationella tal och alla de här. Men det vi gör när vi pratar om komplexa tal, det är att vi byter den här och så tänker vi att det där är ju bara en axel. Vad sägs om att vi gör två? Så att vad vi har nu, det här är den reella delen och det här är den imaginära delen. Så vill jag ha till exempel, vi kan ta ett tal här. Vad sägs om vi tar där? Vad är det här för tal nu med tanke på att det är komplext? Jo, det är 3 reellt plus 4 imaginärt. Så det här är det komplexa talet 3 plus 4i. På samma sätt, om jag har ett tal komplext då. Vi kan säga 2 minus 5i. Ja, då får vi gå in och titta här. Okej. Det ska vara 2, så det ska vara positivt reellt och så ska det vara negativt imaginärt. Då kommer vi ner dit. Det är alltså inget konstigt här. Men det här är en väldigt bra sak att ha i tankarna, därför att vi bör betrakta de reella delarna och de imaginära delarna som olika delar av en helhet. Vi ska alltså inte börja blanda dem hur som helst, utan talet här får stå som 2 minus 5i eller liknande. Och jobbar jag till exempel in här nere, ja då kommer jag ha en negativ reell del och jag kommer ha en negativ imaginär del. Och så vidare. Det är inget konstigt egentligen, men tänk på att det är två separata bitar. Och det kommer vi kunna använda oss av lite längre fram. Vi tar väl och följer det traditionella sättet att titta på det här. Ska vi titta på räknesätten börjar vi med addition och subtraktion.
Och nu ska vi se vad som händer om vi gör det med komplexa tal. Och tänk nu på det där med komplexa talplanet. Att vi bör betrakta dem som olika delar. Först ut här så kan vi ta lite addition. Vi har alltså 2 plus 3i som ska adderas med 1 plus 4i. Och det vi vet nu är att det här är den reella delen, 2 och 1 då. Så då kan vi helt enkelt bara lägga ihop den. Och sen så lägger vi ihop den imaginära delen för sig. Så att det här får vi alltså 3 plus 7i. Det är ingenting mer än så. Det är så lätt. Om jag skulle göra en subtraktion då. Här har jag 1 plus i minus då 3 minus 5i. Och så funderar jag, okej. Okay. Var det så här för addition borde vara samma system för subtraktion. Reella delar för sig, imaginära delar för sig. Så att vi tar väl helt enkelt 1 och så blir det minus 3 då. Så det här kommer bli alltså minus 2. Och i minus minus 5i. Okej, okay, det här vet vi kommer bli positivt. Så här kommer vi få alltså 6 stycken i. Smidigt. Men vad händer om vi inte har någon del då? Här har vi ju 9, det reella talet, som saknar en imaginär del. Så ska vi lägga ihop det med det komplexa talet 2 minus i. Ja, vi skulle ju kunna tänka det här som 9 plus 0 i. Och sen så ska vi ta och lägga till 2 minus ett i. Och ibland kan det vara bra att göra parentes för att inte sabla ihop det här. Men vi vet ju som tidigare att okej, okay, imaginära delar läggs ihop och reella delar läggs ihop. Så det gör ganska lite skillnad. Det är just när det är negativt här som kan vara viktigt att tänka på det. 9 plus 2, 11. 0 i minus ett i, det är minus ett i det. Och sen var vi färdiga. Så tänk på det. Det kan finnas en reell del och en imaginär del. Eller så finns det någon av dem. Vi betraktar det här på samma sätt som vanligt. Och saknas någon av delarna, finns den inte? Ja, då är det förmodligen så att A och B för den är 0 då. Vi hoppar direkt över till multiplikation med komplexa tal. Och säg att vi har de här två komplexa talen då. 5 plus 2i och 3 plus 4i. Och så ska vi multiplicera ihop dem. Det här ser ut lite grann som när vi jobbade med binom. När det är A plus B och så skulle vi sätta ihop två parenteser så. Och tanken var ju då att vi kör den här vad vi kallar för bågmetoden. Det vill säga allting i den första parentesen skulle multipliceras med allting i den andra parentesen. Sådär. Och det är samma system som vi kan använda oss av nu. Det vill säga vi får 5 gånger 3 är 15. Fortsätter här och så får vi 20 stycken i. Iet hänger liksom bara med här. Sen får vi ytterligare 6 stycken i. Och till sist så får vi 2i multiplicerat med 4i. Och här händer någonting. Nu får jag 8 stycken i kvadrat. Och det som är viktigt att tänka på nu är att i kvadrat definierat som minus 1. Så att det här kan jag alltså egentligen skriva som, om jag ville, minus 1 multiplicerat med 8. Eller bara helt enkelt minus 8. Så att vad jag får egentligen här, det blir 15. Och så lägger vi ihop här 26 stycken i minus en 8. Det vill säga 7 plus 26 i. Och det blir vårt slutgiltiga svar. Så att när vi jobbar med multiplikation, då får man vara uppmärksam på att ibland så dyker i-kvadraten upp och ändrar tecken. Men hur blir det om jag bara har den reella delen då, eller bara ett reellt tal multiplicerat med ett komplext då? Ja, det är ju samma system som det har varit innan här också. Multiplicera in det bara. Här så får jag då 30 stycken som den reella delen, och så får jag då 20 stycken i. Inga konstigheter. Det är egentligen bara den delen med i-kvadrat som vi måste vara uppmärksam på. När det gäller division med komplexa tal så följer de samma mönster som tidigare. Det vill säga, det här kommer bli lite mer komplicerat, men inte oöverstigligt så. Vi kan ju börja med ett fullständigt exempel och säga att vi ska dividera det komplexa talet 4 plus 4i med det komplexa talet 2 plus i. Och vårt som ställer till problem nu, det är ju egentligen den här divisionen, att vi dividerar med ett komplext tal. Det är det som gör det svårt. Men nu kommer vårt z-konjugat att dyka upp och hjälpa oss. Så att om jag gör z-konjugatet till den här, så det komplexa konjugatet till 2 plus i, då är det 2 minus i. Och jag vill ju förlänga med någonting nu som gör att det här blir ett problem. Och vi ska se vad som händer när vi förlänger med det komplexa konjugatet. Det här kanske ni känner igen som konjugatregeln, och den hade ju en liten speciell egenskap. Men det jag måste tänka på nu är att om jag förlänger i nämnaren så måste jag också förlänga i täljaren. Här nere, då kommer jag få 2 gånger 2, 4. Och sen så får jag minus 2i plus 2i. Och till sist då i gånger minus i som är minus i kvadrat. Och det som är så bra nu här, det är att den här kan vi ta och omformulera lite grann. Men vi ska ta först göra täljaren.
4 gånger 2, 8. Och sen får jag minus 4 stycken i. Sen får jag ytterligare 8 stycken i. Och till sist då kommer jag få minus 4 i kvadrat. Nu tar jag och trycker ihop de bitarna som är samma. Vi ser här till exempel att vi har minus 2 i och plus 2 i. Så de kommer ju ta ut varandra, så de behöver inte bry oss om. Och sen har vi någonting speciellt här. Jag har minus i kvadrat här nere. Och det vet vi sedan tidigare att i kvadrat var ju minus 1. Så att det här, det är alltså minus minus 1. Det jag får här nere är ju egentligen då en femma. För den här delen blir plus. Och så tänker vi här. Jag får 8. Och sen så har vi en i kvadrat här uppe som ställer till det igen. Tittar vi på samma sätt här. Den är minus 4. Men sen så är den här minus i sig. Alltså kommer det här bli plus 4. Vi kommer alltså få 12. Minus 4 i plus 8 i. Det är plus 4 i. Så här skulle jag kunna svara om jag ville. Det vill säga. Men jag skulle kunna ta och snygga till den här linjen. Genom att helt enkelt göra de reella delarna för sig. Det är 12 genom 5. Och så gör vi de imaginära delarna för sig. 4 genom 5 i då. Nu är det här skrivet i formen a plus b i. Och det är det vi brukar vilja ha. I alla fall än så länge. Vi ska titta på fler former på de olika typerna av komplexa tal senare. Men hur blir det om jag bara ska ta och dividera ett komplext tal på ett reellt tal då? Ja, det är ju inga konstigheter. Vi tänker oss egentligen så här. Så att vi kommer då att göra bara 12 genom 4 minus 8 i genom 4. Och så kan man snygga till den här lite grann. 3 minus 2 i. Det var ingen konstigt, det var ju så vi gjorde där också. I det här fallet så fick vi lite snyggare värden. Men hur blir det om jag skulle ta och vända lite på det då? Om vi kör samma tal fast nu ska vi dela på 4 i. Ja, okej. Vi kan ju dela upp den igen så 12 genom 4 i. Minus då 8 i genom 4 i. Och tittar man på den här nu. Så dyker upp ett litet problem här. Nu får vi ta och förlänga med det komplexa konjugatet till de här. Så vi kommer alltså få 12 multiplicerat med minus 4 i och 4 i multiplicerat med minus 4 i. Och ska vi se vad som händer. På samma sätt här borta så kommer vi få 8 i genom 4 i. Så då förlänger vi också med minus 4 i. Och 4 i minus 4 i. Den här är ju så praktiskt så att när vi gör den här så kommer vi få i och så får vi kvadrat. Så vi kommer få 16 i kvadrat. Och här uppe så kommer vi få 48 i då. Negativt. På samma sätt här kommer vi få minus. Och så kommer vi få 16 i kvadrat. Och så kommer vi få 20. Nej, vad säger jag? 32 i kvadrat. Och nu ser ni här, nu har de här egentligen bara lite bytt plats. Så vi hade förmodligen kunnat göra det här lite snabbare. Vi tänker att den här kommer bli 16 och så kommer det bli i kvadrat. I kvadrat är ju minus 1 så att den här kommer egentligen bara ta ut den där delen. På samma sätt här så kommer i kvadraten och ta ut den delen så att det blir plus. Men sen kommer en i kvadrat härifrån också. Så nu är den tillbaka på minus. Och så utför vi de här. Och det vi kommer få nu här. 28 i genom 16. I kommer måste ju vara kvar här. Så vi kommer alltså få då 3 i. Och här ska vi få minus 2. Så ni ser att vi fick ju egentligen samma sak här. Det är bara det att den råkade ta och växla. Vad sitter i någonstans? Och det är för att vi delade på i. Vi ska titta på ett par korta räkneexempel. Just det här med vad händer med i kvadrat då. Först ut, 4i ska multipliceras med i plus 2i. Och då tänker vi som vanligt. In med det som sådär bara. Så här kommer vi få alltså 4i. Det är den första multiplikationen. Och sen så kommer vi behöva få den här som 8i kvadrat. Och tänker vi på den där nu då. Så vet vi att det är minus 1. Så det här är alltså samma sak som 4i minus 8. Alternativt om vi skriver om det som minus 8 plus 4i. Samma sak. Men hur blir det om vi har multiplikation med tre olika faktorer här då? Ja, vi tänker oss egentligen på samma sätt som alltid här. Vi multiplicerar ihop
våra siffror och så kollar vi hur många in vi får. Så det här har jag alltså 5 och 2 och 4. Enklast det här, det är ju 5, 2, 20 gånger 2, 40. Och sist då så kommer jag få i kvadrat. Så det här är så samma sak som minus 40. Om jag har tre faktorer här då. Ja, då kan vi tänka oss att 2, 3 och 4. Det är ju 4 gånger 3 är 12, gånger 2 24. Men jag har i kubik. Och hur ska man tänka då? Jo, vi kan tänka oss som 24 i kvadrat i. Och vi vet ju att det här är ju minus 1. Så egentligen så är det här samma sak som minus 24 i. Varje gång vi får en kvadrat av i så tar vi och bryter ut den och så tänker vi att vi ändrar tecken. Inga knasigheter alls där. Vi ska ta ett par korta exempel på hur man löste ekvationer där i dök upp. Först ut så har vi x kvadrat plus 9 är lika med 0. Då vet vi att x kvadrat är lika med minus 9. Det gör ju i sin tur att x måste vara samma sak som plus minus roten ur minus 9. Och det vi vet om den här, det är just det här med att roten ur negativa tal involverade i. Det var så vi kom runt problemet som vi hade. Så att vi hade alltså plus minus. Och det vi kan tänka oss här är att minus 9 består ju egentligen av minus 1 och 9. Sen så kan jag ta och byta ut den här minus 1 då. Mot det jag vet att den är samma sak som. Så egentligen står det här i kvadrat 9. Ett bra sätt att splittra den här på, det är helt enkelt att vi tänker oss att vi får roten ur 9 för sig som ska multipliceras med roten ur i kvadrat. Vilket i sin tur betyder att vi får plus minus 3. För nu kan vi räkna ut den där. Och roten ur i kvadrat är ju samma sak som i. Så sen är vi klar. Men om det ser ut så här då, att vi har x minus 2 och alltihop är i kvadrat är lika med 25. Ja, inga konstigheter egentligen. Vi tar roten ur på båda sidor här nu och får att x minus 2 kommer att vara lika med roten ur minus 25. Och så glömmer vi inte då att vi ska ha plus minus där. Nästa steg här nu, det är ju helt enkelt att vi ska ta och flytta över tvåan här. Så vi kommer få att x är lika med 2 plus minus roten ur minus 25. Och sen vet vi med samma resonemang här då att det här är ju bara egentligen att ta och bryta ut ett i kvadrat, bryta isär den och liknande. Eller snabbmetoden vi tänker att vi byter ut den mot ett i. Så det får vara så 2 plus minus 5i. Så att x för den här det är så 2 plus 5i och x2 är lika med 2 minus 5i. Inga konstigheter att lösa vanliga andra grader med den där. Alla system som vi lärt er tidigare funkar fortfarande. Nu har miniräknaren dykt upp. Nu ska vi lära oss någonting om den. Och hittills har det varit ett problem att jobba med komplexa tal på den. Vi kan ta oss till exempel så här. Säg att vi ska ta roten ur minus 25. Då svarar den error non-real answer. Och så får jag bara quit och go till mina options här. Och problemet här är egentligen att den är felställd. Så om jag trycker på mode. Och så går jag ner till den här raden där det står real, a plus bi och re upphöjt med täta i. Så har vi den här kvadratiska formen a plus bi, den som vi börjat jobba med lite grann nu. Ställer jag över den från real till a plus bi så ska vi se vad som händer. Så att enter på den och sen quit. Jag plockar fram samma ekvation igen och trycker enter och så svarar den 5i. Den klarar sig av att göra den här biten nu och svara korrekt. Men den glömmer saker som plus minus och så det får man stå för själv. Det finns alltså sätt för oss att faktiskt göra komplexa tal på miniräknaren. Och vi kan väl ta som ett exempel och se vad som händer. Vi hade ju som tidigare 4 plus 4i som skulle delas på 2 plus i. Det här var ju den egentligen svåraste saken vi hade att göra, divisionen. Det var ju mest steg i den, det var ju den som var mest krånglig. Men nu ska vi se vad som händer om vi bara slår den då. Ja, vi börjar med att tänka på parenteser nu för vi har divisioner och additioner här då. 4 plus 4 och så ska vi hitta i då. Och den finns här nere på punkten. Så 4 plus 4i ska delas på, parentes då, 2 plus ett i. Och trycker jag enter nu så svarar den 2,4 plus 0,8i. Och det är ju bra. Det är ju vad vi fick förra gången. Fast vi svarade ju bråk. Och det finns ett sätt att få miniräknaren att faktiskt svara som ett bråk också. Det är helt enkelt att jag gör samma sak. Jag tar tillbaka min ekvation här. Och så trycker jag math. Och så väljer jag den här lilla pilen frac.
Och det enda som händer nu är att jag påpekar för min räknare, du, jag vill ha det här som ett bråk nu. Och så gör vi sådär. Och då får jag då 15 genom, eller 12 genom 5. Och så får jag 4 genom 5 i. Och det var ju exakt vad vi hade förra gången. Så att, tänk på, ställ om miniräknaren till kvadratisk form, a plus b i. Och sen så kan ni köra den här precis som vanligt. Och skulle ni vilja ha det i bråkform, tänk på frack. Nu ska vi ta och titta på lite mer fullständiga ekvationer som innehåller komplexa tal. Och först ut här så har vi 2x plus 7i är lika med 5 plus 2i. Och vi ska ta reda på vad ska x vara för att den här likheten ska stämma. Det är precis på samma sätt som innan, men det blir lite mer omständigt när vi har komplexa tal här. Men vi kan ju tänka oss egentligen samma system här. Om jag tar och får 2x ensamt, det är så minus 7i på båda sidor här då. Då kommer jag ju få 5 hela, det är min reella del där. Och sen så tittar vi, 2i minus 7i är minus 5 stycken i. Och sen så gör vi egentligen som vi har gjort alltid. Vi delar på 2 på båda sidor och får att x då kommer ju vara samma sak som 2,5 minus 2,5i. Så att egentligen, var det så mycket svårare? Ja, det, vi måste tänka på att vi har i med och sådär, men alltså ingenting annat. Men om det ser ut så här då, vi har z plus ett rejält z är lika med 3 plus 5i. Nu börjar vi lite knivigt här, nu måste vi veta vad vi sysslar med. Och vi kan ju tänka oss så här, att z, det är ju egentligen samma sak som a plus bi. Det är ju något komplext tal som vi inte vet. Rejält z då? Ja, det är ju egentligen bara a det. Vi sa ju det, rez z, det var ju a och imz var ju b. Och det här ska ju vara samma sak som 3 plus 5i. Då snyggar vi till den här sidan lite grann. Så ser jag att jag har ett a här och så har jag ett a där. Det här är ju egentligen 2a plus ett bi är lika med 3 plus 5i. Och det som är så praktiskt nu är att visst, vi har två stycken okända. Vi vet inte vad a är och vi vet inte vad b är. Men de är olika. Det var ju som vi tittar på komplexa talplanet här. Det ena är höger-vänster, det andra är upp och ner. Så att det egentligen vi kan fundera på här nu, det är ju att om jag har två stycken A så ska det vara en trea. Och om jag har ett enda B här så ska det vara min femma. Så jag vet här att min lösning kommer vara 2A är lika med 3, det vill säga A är lika med 1,5. Och B då kommer ju helt enkelt vara 5. Så jag kan alltså lösa den här trots att jag har två okända i en ekvation, men det är för att de är helt olika delar. Så att vårt Z i det här fallet, det kommer alltså vara 1,5 plus 5 stycken i.